Det har varit otroligt spännande att få jobba med ett så speciellt bygg på en så speciell plats med tanke på hur värhart det är på i Skutvik. Byggningen egentligen så viker sig runt en berggrabb som ligger på stället. Och att gullflaten blir ganska liten så att man inte ödelägger omgivelserna. Och då hamnar vi på den här lösningen med en relativt kompakt byggningskropp på en liten flate. Vi brukade ju fasaden för att egentligen roa ner. Alltså vi önskar en väldigt enkel fasad. Med att ha olika schatteringar på fasaden så har vi ju egentligen prövt att uppnå att dämpa byggningens höjd samtidigt som vi har önskat att det ska liksom blända in med landskapet bättre. Vi har ju måttat ta hänsyn till klimat på städer och det ligger ju helt in till Storhavet så att det är mycket sjöspröjt, det är mycket vind, det är snö. Och därför så var det ett önske om att göra den där fasaden så robust som möjligt utan att den blev plump. Att steniplaterna har en så lång garanti som de har är ju självklart ett viktigt moment i det här. För att dels är platsen ganska otillgänglig och vedlikehålla en fasad på ett slikt bygg är vanskligt. Och därför så har det ju absolut en stor betydning att det fasadematerial man väljer kan stå utan något större vedlikehåll. Byggherren önskar ju ett bygg som var expressivt, som visste vad deras verksamhet går ut på. Det här ska ju vara ett visningscenter för fiskeindustrin. Nu råkar det sig sådant att själva formen på bygget i sin geometri egentligen kanske påminner om en fisk. Det är kanske utilsiktet, men det blev nu så. Och trycket på fasadeplatorna så är också någonting som anspiller på verksamhetens karaktär. Vi landade på plateklädning från Steni på grund av att vi såg att det här tryckmöjligheterna, en visionplata gav en möjlighet att göra någonting. Du hade stora möjligheter att göra ett tryck som inte blir alltför enkelt. Det blir lite subtilt. Och så såg vi att möjligheten också för att göra tryck på stora flater fanns där. Och det var ju någonting vi önskade i det här sammanhanget. För det bygget är ett one-off-bygg. Det är inte som massproducerat bygg. Fasaden fungerar kjempefint. Det är... Vi har fått mange besøkende som kommer hit fordi de har sett bygget fra Hurtigruta som da kommer kjørende rett forbi her nå før de kommer inn til Skutvik. Besøkende reagerer jo på at det er en fasade dekket av lakseskinn. Det jeg synes er ganske modig den prosjektgruppa som klarte å lande på at det skal vi faktisk gjøre. Når vi da i den grad vi snakker om fasaden til besøkende så er det jo kult å nevne at det er faktisk en kopi av en laks. Hver plate er unik. De tillbakemeldningar jag har fått på det är enbart positivt. Alltså, från kollegor så har det ju varit en lite sån wow-faktor. Alltså, de hade kanske inte sett det för sig med så enkla medel. Och från folk som har besökt centret eller varit i trakterna så har jag också fått kun positiva tillbakemeldningar på fasadeuttrycket. De syns att det är spännande.